Så där, nu står vi på starten på SS4. Nästan en mil lång. Vi ska åka 13. Och Britt-Marie har gjort bort oss. Nej, ja, vi åker lite fel på en transport. Vi åker fel på en transport lite så att vi får hamna bakom någon appendix K här. Men vi har 2 minuter så på en mil ska det ju inte hända någonting i alla fall. Tror jag inte. Får vi se. Så nu kör vi. Kan det bli en sträckpoäng? Kör vi och tränar. Yes. Det är lugnt, Britta. Ja, mitt självförtroende är i botten. Nej, då, det är lugnt. Det är ingen VM det här. Vi får inte köra från 13, för nu är vi så... Ja, 80 tvär höger minus. Mm. Mycket krön och viktigt att hitta rätt linje över krönan. Ja, men det... Och så är det någon bro vi inte får dra i. Ska vi se, har vi det här lyser på så. Mm. Nu åker vi ha kul. Nej, men det går bra. Britta, det är lugnt. Fan. Nej, jag är knäckt. Nej då. Frågan är hur bra man presterar när man är säker. Det går bra. 4, 3, 2, 1. 80, tvär höger minus över litet krön, 100. Japp. Yep. Medium vänster över krön, 50. Medium vänster minus över krön. Nyper tvär, 30. På höger... Och med varma däcken. Öppnar sten inner, 120. Tvär höger sten inner. Fel växel. Det går bra. Tvär höger sten inner till K vänster plus halv lång 30. K höger plus öppnar 80. Tvär vänster varning krön omgående vinkel höger i vägskäl runt lada. Vänster 4, lång över krön 250. Vänster 4 plus öppnar till krön 50. Vänster 4 minus 80. Höger 5 plus över krön 100. Vänster 4 sten inner 40. Vänster 4 plus halvlång över 2 krön 40. Höger 2 plus nyper något över krön 50. Krön 120. Vänster 5 över krön 100. Höger 4 minus över krön halvlång till vänster 4 sten inner till krön 80. Vänster 1 minus i vägskäl 30. Vänster 4 minus till höger 3 plus 40. Krön i vänster 2 plus 30. Höger 3 30. Höger 2 plus sten inner till vänster 4 minus. Till krön i vänster 4 minus 40. Varning sten inner i vänster 4 50. Krön till vänster 4 nyper 3 plus över krön 50. Höger 3 minus i vänster 3 halvlång nyper 2. Nyper 2 ner till höger 2 lång nyper minus. Vänster 2 plus öppnar halvlång till krön 30. Jag repeterar vänster 2 plus halvlång upp i krön. Vänster 3 över krön sten inner till höger 3 minus 30. Asfalt vänster 4 120. Vänster 3 plus 40. Höger 3 150. Pass på vänster 5 60 H0 vänster i vägskäl 30. Vänster 5 över krön på grus 50. Höger 5 minus över krön 30. Vänster 5 över krön till höger 4 plus över krön 120. Dubbelvarning höger 2 plus över bro öppnar och nyper 2 plus sten inner. Till vänster 2 plus över krön öppnar över krön till höger 3 minus. Vänster 3, höger 3 här sen vänster 3 40. Vänster 4 minus över krön, nyper något till höger 5 minus över krön i vänster 4 minus.
vänster 4 minus 80. Grön 30, höger 2, halvlång 40. Vänster 5 plus 50. Vänster 5 minus över grön sten inner 40. Höger 4 minus över grön till vänster 2 plus över grön halvlång 30. Höger 4 plus 80. Höger 4 plus 80 här nästan. Varning, vänster 3 över grön, omgående höger 1 till vägskäl hinder inner och ytter 20. Höger 3 öppnar över grön 40. Öppen höger 1 30. Vänster 2 40. Vänster 2 här 40. Höger 4 sten inner 40. Vänster 3 plus halvlång öppnar till litet grön 50. Lyft 30. Vänster 2 plus 120. Vänster 2 plus 120 här. Vänster 5 minus 40. Vänster 4 plus till höger 6 över grön till höger 4 minus sten inner till 30. Vänster 4 grön, höger 3 plus halvlång sten inner, nyper något över grön till varning. Vänster 2 minus nyper minus till höger 2 över grön 30. Vänster 2 plus 350. Höger 3 minus över krön till vänster 4 över krön till höger 3 minus över krön i vänster 4 sten inner 30. Krön höger 2 minus sten inner 60. Höger 2 plus sten inner öppnar över krön till vänster 3 minus halvlång 80. Vänster 2 plus 60. Här. Vänster 2 plus 60. Vänster 4 minus till höger 3 minus till vänster 2 20. Höger 1 är vägskäl trångt. Höger 1 här 50. Höger 2 minus hinder inner till vänster 2 80. Varning kort höger 2 plus över litet krön. Sten inner smalt 60. Varning, höger 6 över krön, ner 20, vänster 2 minus, upp där till krön 80. Höger 4 minus över krön, trångt, vänster 2 minus, nyper i höger 3 minus, halvlång, nyper 2, 30, nyper 2 här 30. Varning, vänster 3 plus till öppen höger 1, lucka. Öppen höger 1, lucka, vänster 3 till höger 2, sten inner. 30. Krön 30, vänster 4 minus, höger 2 över krön, sten inne 30. Vänster 3 minus 60. Vänster 4 minus, sten inner i höger 6 över krön 80. Vänster 4 över lyft, mål 30. Höger 5, 40, höger 2. Jaha, vad fränt det var inne i bokskogen där. Jävla, vad mörkt det var där. Ja. Riktigt fränt, kul. Oj, vad dra åt helvete. Ja, man kan ju säga att snabbt var det inte. Helvete. Ja, det var en jävla luring. Vilken frän sträcka. Och sen körde vi fel i Tyringe, så vi åkte. Vi är jättesena. Vi satt och sov. Så nu kommer det, man ju lite i balans när man ska starta. Här va, svetten lackar och man har kommit in i tepon och däcken var varma. Men det är ingen brådska. Men det är en ny start, så det är lugnt. Vilken väg. Fy fan vad frän. Det var värt varenda meter.